Det vanligaste är väl att vi ska hämta in strängar ifrån tentbordet men låt oss säga att vi ska hämta in en siffra. Vi gör oss ett nytt tomt projekt och testar det där. Vi kallar projektet för 4.3 Read numbers. Det är precis det som vi ska göra. Vi ska använda funktionen Readline för att läsa in lite nummer i den här. Så vi gör oss en Ny fil för det där. Using system. Class. Read numbers. Och sådär. Vi börjar med att skriva ut att vi vill mata in ett par tal. Talarna får vara A är lika med och ska man då ange någonting där och det som vi ska ange sparar vi i int a. och säger konsol... Jag har stavat helt tokigt här känner jag. ...konsol.readline. Tanken är nu att vi ska hämta in det man har skrivit på konsolen och eh, om vi nu tar och kör det där programmet så kommer det nämligen att dyka upp ett error. Error blir cannot implicitly convert Type String to Int”. Anledningen till att vi får det där error är att Console.ReadLine är ju en funktion som många andra. Det readline returnerar till oss är helt enkelt en sträng vi vill ju spara det här som ett heltal, som en integer. Det vi behöver göra är att på något sätt få den här inputen som vi har fått via Readline. Att få den där inputen att tolkas, att parsas som om det vore ett heltal. Det där är faktiskt görbart. I klassen int finns det nämligen en funktion som heter... jag i bild. Här. Det finns en funktion som heter Parse. Parse är en funktion som förväntar sig att jag ska skriva in någonting. Och det int.parse gör är att den helt enkelt ser till att läsa inputen som om det vore ett heltal. Den läser förvisso in en sträng. Strängen kommer in där. Men som indata till parse ger jag den här strängen så <kör> parsfunktionen kommer i det här fallet att försöka tolka den där inputen den fick som om det vore en heltal helt enkelt. Vi tar och eh, matar in ett tal till. Matar in talet B och säger att eh, integer B ska vara parse-versionen av det där. Vi kan nu skriva ut de här sakerna som vi fick in på skärmen. Vi skriver ut... Eh, jag skriver så här, det är lite lättare. A är lika med... B är lika med, för det är A och B som jag vill ha ut. Vi kan köra plus förresten. A plus B är lika med någonting. Och det vi vill skriva ut är alltså variabeln A, variabeln B och svaret A plus B. Så där, A är lika med någonting, B är lika med någonting och svaret är lika med någonting. Vi har då använt console.readline för att läsa in det här. Vi sparar och antingen kan vi trycka på körknappen för att göra vår, vår Windows-fil eller så kan vi under bildmenyn, som ni inte ser i bild när jag tänker, trycka på 'Rebuild all'. Det kommer också att ge mig en körbar fil. Vi startar terminalen och ser vad vi har fått för någonting. Rensa skärm. Var är jag någonstans? Där är jag. In i bindkatalogen och in i debugkatalogen. Här har vi fått den körbara filen Read numbers och den där vill vi ta och provköra. Vi kan inte provköra den i eh, våran vanliga mono därför att eller mono develop därför att helt enkelt så har vi liksom ingen möjlighet att kunna ange text i den här application output rutan så av den anledningen så har vi då via kommandotolken Fylla i sökvägen till mono och köra programmet 43 readnumbers genom mono. Så vi gör det där och matar in ett på a. Låt oss säga två och tre på b. A är lika med två plus b är lika med tre är lika med fem. Jättebra! Vi tar och hoppar tillbaka och vi behöver inte skriva ut a är lika med utan vi skriver ut bara så där så det står eh, 2 plus 3 är lika med 5. Så om vi nu ska ta och räkna lite grann med det här. Vi kan ta och göra en kopia utav den där raden och använda gånger. A gånger B är lika med någonting. Är då är det operationen som vi ska köra gånger. Vi kör det där programmet. stoppar det här programmet och så tar vi och bygger ihop våran output igen under bildmenyn och rebuild all. Hoppa tillbaka till programmet och kör det återigen. A är lika med 2. B är lika med 3. Och vi får ut 2 plus 3 är lika med 5 och 2 gånger 3 är lika med 6. Jättebra! Men jag tänkte vi skulle ta och testa en grej till. Vi tar och skapar oss en ny variabel, en float. Så vi säger konsol Och Det vi vill göra är att fråga efter en float f Och sen så tar vi och hämtar in den här floaten. Eh, floaten f kommer vi att eh, precis på samma sätt om vi säger... Ska jag skriver här... konsol... Om vi säger konsol. Readline så kommer det här precis att inte funka som av samma anledning som där uppe. Det vi behöver göra är att parsa den här. Vi har använt int.parse för att eh, parsa integers på det här sättet. Vi skrev int.parse Och där har vi en slutparentes också. Det där parsar det man skriver som en integer men i det här fallet så är det ju ingen integer som vi vill parsa. Vi vill ju parsa en float så vi skriver float.parse. Klassen float tar precis som klassen integer även den funktionen parse Så på samma sätt som vi kan parsa integers så kan vi parsa även eh, eh, så kan vi parsa även floats. Vi tar och skriver ut vad vi har fått in och så har vi, räknar vi på det lite grann också. Eh, låt oss säga att vi vill skriva ut eh, eh, a gånger b delat med f. A gånger b delat med f. Och Variablerna vi skriver ut är a b f sådär. A, b, f och så a gånger b genom f. <laughs> Vi skriver alltså ut a gånger, nästa grej är b delat med den är lika med den där. Så. Den gånger den delat med den är lika med den och så är det a, b, f A gånger B genom F. Vi tar och eh, kör det där. Bild och rebuild all tryckte jag där uppe i menyn. Jag får mig en ny körbar fil och den här nya körbara filen kan vi testa. A är tre, B är fyra och eh, slutligen så matar vi in F som exempelvis 5,6. 3 gånger 4 genom 5,6 är 2,14 uppenbarligen. Nu ja, har vi gjort någonting krångligt här på samma sätt som att plus och minus har en prioritet och gånger och delat med har en annan prioritet. På samma sätt så har gånger och delat med samma prioritet. Plus och minus har också samma prioritet parenteserna var högst och sen så kommer gånger och delat med. Men inom gruppen gånger och delat med <laughs> så har vi eh, olika prioritet och det kan helt enkelt vara språkberoende. För att se vilken av de här som körs först så kan vi ju titta genom att sätta in lite parenteser. Är det a gånger b som görs först eller är det b delat med f som görs först? Vi vet i alla fall att svaret blev 2,14 när vi inte hade några parenteser. Om vi tar och matar in parenteser genom det där och tvingar alltså oss att skriva a gånger det där. Så kan vi se vad som händer. Vi rebildar. Och kör det här programmet igen. Kan vi mata in samma siffror. Annars blir det svårt att jämföra. Vi ser att vi fick samma här så i det här fallet så verkar det som om vi först körde 4 delat med 5,6 och resultatet av det tog vi gånger 3. Men vi ger oss inte. Vi prövar även den andra varianten och sätter gångertecknena runt. Eller att vi kan liksom tvinga den andra sidan att köras först men vi testar det i alla fall. A gånger B och så räknar vi ut det där först och sedan dividerar det. Vi rebuildar och provar igen. 3, 4 och 5,6 anger vi. Det blir samma. Det hade jag faktiskt inte räknat med. Mm, lite märkligt faktiskt. Måste jag hålla med om. Jag får grubbla lite på den där. Det borde inte bli samma tycker jag. Mm. Ja jag får grubbla på den där lite grann. Det får ni faktiskt också ta och göra. Så att jag inte blir själv med att grubbla om det här. Men i alla fall På det sättet så använder vi Readline för att läsa in siffror och det vi behöver göra är som sagt att parsa siffrorna. Integer har sin pars och float har sin pars och vidare så har även såklart double och long och de andra datatyperna sina varianter av Parsar. Tack för mig.